lägger Dala Dahlqvists dotter upp bollen på straffpunkten och tar sats. Hope Solo står och pratar med domaren, har en diskussion där, vill ställa till lite rabalder. Solo är en gris! Hon ska inte hålla på med sånt där. Ställ dig i kassen. Vad händer? Vad händer? Hon psykar nu. Hon psykar hjärnet. Det är någonting som händer. Solo tar av sig handskarna. Ska de... De menar Solo möjligtvis att hon har en skada. Nej. Eller att hon ska byta handskar. Det är ännu en praktfull skandal här. För att det här är någonting som definitivt inte man får lov att göra i en straffsparksförening. Hon menar att hon ska byta handskar av någon anledning innan Lisa Dahlqvist ska såna straffen. Så en sanslös skandal. Det här måste domaren beivra. Han får inte lov att göra så här. Då får hon stå utan handskar i så fall om det är några problem med dem. Lisa Dahlqvist är iskall. Står med bollen i famnen och bara skrattar. Vilket faktiskt delar av den svenska truppen också gör. Bara garvar. Inte så tidigt nu. Nej. Skratta inte. Nej, kom inte igen, mycket Lisa Dahlqvist. Ja, det där var en... Alltså, fokusera på det här. Det är det domarna inte beivrar detta är en sanslös skandal. Vad är det för tomtar de har släppt in i den här kvartsfinalen för denna matchen? Nu har Lisa Dahlqvist släppt upp bollen på straffpunkten. Hope Solo står på mållinjen. Lisa Dahlqvist går fram. Kort ansats. Ja! Där satt den! Yes, vad roligt! Där fick du Solo! Roligt! Sverige är i semifinal i fotbollen, damfotbollen, efter att ha besegrat USA. En sanslös sensation! Sanslös sensation! Tätt truten! Till truten! Vi klappar! Ja, men, vi var kritiska för att det gick dåligt. Ja, nu är vi glada för att det har gått bra. Ja, sådana nu är vi glada för att det har gått bra.